C-final. Nervöst. Och vi ser Bennett Lund. Det är en kanonstart från innan han kommer upp. Elias har tappat tempo.
kommer ganska fort kapp. Det blir Micke Eliasson från Gävle som vinner C-finalen. Före då Hanne Kivinen, Bosse Dahlin på en tredje plats. Mats Hansson på fjärde. Mats Hansson jag på fjärde. Men är det då fighten om femte, sjätte platsen mellan Sören Karlsson och Bennett Lund? De har bjudit på fin kamp. Sören Karlsson in i sista böjen före Bennett Lund. Det är Sören Karlsson på femte, Bennett Lund.